När det kommer till svensk arbetsmarknadspolitik så finns det fem fackliga värn, eller skyddsnät. Dessa skyddsnät skyddar svenskar från lönedumpning och osäkra arbetsvillkor. Ett av de viktigaste fackliga värnen är full sysselsättning. Men vad innebär det egentligen? Full sysselsättning är inte att alla jobbar, eftersom pensionärer och barn ska faktiskt inte jobba. Det full sysselsättning handlar om är att alla som vill och kan jobba ska jobba. Förutom faktumet att det är nice med att folk jobbar, varför är detta någonting man vill uppnå? Detta vill man uppnå eftersom full sysselsättning handlar om att ge facken makt. Facken är beroende av att kunna kontrollera arbetskraft och se till att arbetsgivare måste ställa upp på bra löner och villkor för att kunna anställa. Det är så som bra löner och villkor säkerställs för alla. Ifall många människor är arbetslösa, då kommer de att söka jobb, vare sig lönen eller arbetsvillkoren är goda, vilket försvagar fackens möjlighet att kunna ge dig bra lön. Precis som ett företags monopol på en produkt låter företaget tjäna mer pengar, så låter ett fackligt monopol på arbetskraft dig tjäna mer pengar med hjälp av facket. Full sysselsättning är idag något som inte funnits sedan Bildts tid som statsminister. Så en viktig fråga är, hur når vi idag full sysselsättning? Ett förslag är att man kan öka byggandet av bostäder. Till exempel ett nytt miljonprogram skulle innebära att många, många människor får nya välbetalda jobb inom byggsektorn. Vi har just nu en vårdkris i Sverige. Vi skulle kunna anställa fler människor i vården och då skulle vi även skapa nya välbetalda jobb. Vi skulle också kunna storsatsa på forskning. Forskning anställer inte så jättemånga i sig, men det leder till innovation som kan skapa ekonomisk tillväxt och det kan även leda till att fler anställs. Samma sak med utbildning också. Om man storsatsar i utbildning så kan man anställa fler lärare och då kan man även skapa en konkurrenskraftig arbetskraft. Dessa nya anställda kommer att betala skatt, köpa mat, kläder och annat som leder till ekonomisk tillväxt. Allt det där skapar då en positiv cirkel där mer människor kommer in i arbete, vilket leder till att konsumentkraften växer, vilket skapar mer jobb. Det finns en anledning till varför Sveriges arbetslöshet var så låg innan de stora nedmonteringarna av välfärden skedde. Sverige stundar just nu inför en större ekonomisk nedgång. Många riskerar att förlora sina jobb. Det måste vara regeringens prioritet att motverka detta. Tycker du att det här var ett viktigt budskap? Prenumerera och likea videon.